och välkommen till en ny video. Morgan Grip heter jag. Nu har jag kört de 12 milen från Sveg till Ljusdal och här är jag för att jag ska möta upp Teslas mobilservice. Nu ska vi äntligen få dragkroken och han ska även titta igenom några andra servicepunkter på bilen. Den klar. Vri de här ett halvt varv. Titta med klipsen här. Så tar du bort den. Sen så nu har jag laddat den här. Och hur man gör det då? Du sätter i nyckeln, låser upp, drar du ut höljet och drar den uppåt. Då får du att den dels är det mellanrummet där och sen att han är grön upp till då. Och det enda du gör då är att du skickar upp han så kommer han slå ifrån här och låsas. Så. Sitter han på plats. Och sen ser man även här då att han har låst den, liksom. Att den är på grön. Och sen så är det bara att låsa med nyckeln och ta ut den. Och när precis. Du ska ta lösan i med nyckeln. Vrida så att du låser upp. Ut med hulljet igen, så här då. Och samtidigt dra han, hålla i. Ja, just det. Då är färdig laddad nu till nästa gång. Då är det bara att skicka i igen. Här har du ju kontakten då. Uttaget. Och där stoppar du kroken. Så har man pil där, pil mot pil. Ja. Sen in med han. Och sen så har du klipsen här då. Trycker upp. Ett klips här också. Trycker emot. Och drar åt. Så. Sitter han på platsen då. Tack för hjälpen. Det är så lite. Ja. Ha det bra. Ja, detsamma. Kör försiktigt hem. Detsamma. Hej då. Snabbt, smidigt och kanontrevlig servicekille från Teslas mobilservice i Sundsvall. Nu kör jag hem till Sveg igen. Då var jag tillbaka hemma i Sveg med en dragkrok. Men bilen, den behöver tinas och tvättas nu. Så där, nu vart det betydligt bättre. Och glöm inte, om du ännu inte prenumererar på kanalen, ska jag bli superglad om du väljer att göra det. Och gillar du videon, ge den gärna en tumme upp. Tack för att du tittade. Vi ses i nästa video.